hittar man sin drömhäst och vad kan man göra för att den både ska kunna prestera och bli långsiktigt hållbar? Det frågar vi oss här från Jönköping Horse Show. Först ut i Agra-studion är Lisenbratt Fredriksson som driver Grevlundagården tillsammans med sin make Peder Fredriksson och som dessutom har ridit två OS själv. Vad är hennes råd till den som ska köpa häst? Lisen, det här med att leta hästar, hur stor del är det av din vardag? Ja, det är väl någonting som är nästan pågående skulle jag säga. Det är väldigt svårt att säga exakt hur mycket av min vardag, men jag är ju intresserad av hästar och jag tittar på alla tävlingar och följer och tittar på sociala medier. Så att jag är inte så att jag sitter och bara nu ska jag leta häst, utan det är liksom, det kommer till en och, när man är på tävling och sådär. Och vad är det du tittar på då? Ja, vi tittar ju på att vi vill ha en bra tävlingshäst. Och ju äldre och kanske klokare man blir så har jag kanske att jag framförallt letar efter en häst med en bra inställning. Att den verkligen vill hoppa och är modig och vill verkligen göra det. Som en spårhund nästan om man ska jämföra med någonting. En vallhund, att de verkligen är sådär bra inställning. Och det är också det som är kanske svårast att bedöma. Att man ser det när de är unga. De flesta tävlar kanske inte på den nivån som din make Peder gör, men någon som ska köpa sin första eller andra häst och tävla på hobbynivå, vad har du för råd där? Ja, men jag tänker att man ska fundera på vad är det jag vill med min ridning. Och jag tror att många har som svar att de vill bli bättre, de vill utveckla sin ridning. Och då tycker jag att det är viktigt att man väljer kanske en häst som har en bra rytm och en bra galopp. Och det här som man sa kanske förr i tiden att man lärde sig att rida, man red på svåra hästar, det tycker jag inte stämmer i alla fall. Utan rider man på en välskolad, välbalanserad häst med en bra galopp och balans så lär man sig rida bra. Och även den första hästen sätter ju väldigt mycket liksom, den här naturliga ridningen i ryttaren och påverkar liksom, framtiden för ryttaren. Så därför tycker jag att det är extra viktigt att det är liksom, en bra skolad häst som första häst. Bra. Man fastnar lätt och pratar unghästar, men ibland är det ju bra att köpa en läromästare kanske snarare. Vad har du för och nackdelar med respektive val där? Ja, men det är ju lite grann också vad man har för erfarenheter och sådär. Jag ska också säga att jag tycker det är väldigt viktigt att man har ett bollplank när man köper häst. En tränare eller någon. Det behöver inte vara en superproffs, men det ska vara någon som är lite insatt och som kan vara just den här hjälpen till. Men om det ska vara en unghäst eller en äldre häst, jag tror... Är man lite grön så ska man nog tänka att man ska ha en äldre häst som man kan lära sig av. Och har man kommit så långt att man har gjort den resan, då kan man absolut ge sig in på unghästarna. Det här är ju en svår fråga att svara på. Spannet är förstås enormt, men vad kostar en tävlingshäst idag? Ja, men jag tror det beror också helt på vad det är för häst och ålder och så vidare. Men jag tror att du kanske inte hittar en tävlingshäst för 150 000, det tror jag inte. En äldre liksom, färdig tävlingshäst, utan jag skulle tro vi är i Jönköping här idag och det är talangfulla unghästar och hästar. Jag skulle tro att de ligger alltifrån 250-300 000 och uppåt egentligen, en bra tävlingshäst. Och här i Jönköping så kan man ju också köpa häst på auktion, en auktion som du är med och ordnar på lördagskvällen. Vem passar att köpa en häst på det sättet? Ja, men många som vill ha en häst som man tänker en framtid med. För det här är ju treåriga hästar. De flesta är inridna och några är det inte. De är snart 4 år. Det är att ska man hålla på och rida och sådär, då kanske man också vill ha att det kommer hästar underifrån. Och då är det ju bra att kunna köpa och investera i sin ridning med en ung häst. Och man kanske har en häst och så vill man ha något som kommer om 1 eller 2 år underifrån. Så jag tycker det passar de flesta. Och här, vi tar ju, när vi selekterar hästarna så tar vi ut mycket på inställning och mod. Och, det är det vi selekterar på. Det här tror vi ska bli en bra tävlingshäst. Och de är besiktigade och så? De är besiktade och röntgade och allting sånt, ja. Just det. När man träffar en häst första gången, man kommer på provridning och sådär och är intresserad. Hur vet man att man har hittat rätt? Jo, men jag tror att man, det känner man ganska väl tycker jag. Och man, jag tycker det är också viktigt när man kommer och ska prova en häst att man kanske ser hur den beter sig i boxen och ute, liksom, så att man får en känsla för hästen. Och ser man när den presenteras för sig, det ska ju vara helst någon annan som visar hästen först. Om man känner att det där ser för svårt ut eller den passar inte mig, då behöver man inte sitta upp.
Och det är bra för alla. Det är bra för den som säljer hästen och en själv. Och känner man att det inte är bra så ska man inte fortsätta. Känns det bra så är det bra så att säga. Men återigen, där är det viktigt att ha det där bollplanket, en tränare med sig eller någon som är rutinerad på kanske att hitta häst. Ja, för det är lätt att ha bestämt sig redan innan man kommer. Ja, men exakt. Så att, jag tycker det är viktigt att den där känslan ska infinna sig. Att så här, den här hästen är trevlig att rida på. Den skulle jag vilja utvecklas tillsammans med. Har du något avslutande råd till den som hoppas hitta sin drömhäst? Ja, nej, men jag tror kanske det här med att man har hjälp. Att man har en tränare eller en person med sig som man kan vara så lite bollplank är bra. För att ibland kan man bli lite carried away av en färg eller en bild och så vidare. Så att man känner att det här verkligen är bra. Jag tycker det är bra att kunna kanske hitta häst i Sverige. Häst som är, där man kan kontakta uppfödaren och man vet lite historik och man kan liksom, det blir mer greppbart. Vi har väldigt mycket bra trevliga hästar i Sverige. Och det andra är, tycker jag, att man får inte vara för velig, man måste slå till. Det tycker jag. Ja, för vissa håller på och letar och letar. Ja, men exakt. Jag tror att, och därför är det bra att ha det här bollplanket så att man vågar, så att det är någon som, för att annars kan man leta till oändlighet, men lite grann sådär. Ja. Tack så hemskt mycket. Jättebra råd, Lisen. Tack. Då befinner vi oss i tävlingsstallet på Jönköping Horse Show och har med oss Sissi och Nina Lilja. Mor och dotter, tränare båda två med massor av erfarenhet av träning av ryttare och hästutbildning. Om vi börjar med dig, Sissi, när är man redo att köpa häst skulle du säga? Ja, det beror ju precis på vad man har för förutsättningar hemma. Har man kunniga föräldrar så kan man köpa häst relativt tidigt. Har man inte det, då kanske man ska vänta lite längre och rida på ridskola eller vara medryttare så man känner på hur det är att ha egen häst. Det är ju ändå ett ansvar varje dag. Absolut. Du har ju hjälpt massor med elever att hitta precis rätt häst för honom eller henne. Vad finns det för framgångsfaktorer där? Ja, det är väl att försöka hitta en utbildad häst. Det är ju alltid mycket lättare att lära sig på en häst som kan lite grann än vad det är att börja med en ung häst. Och sen att man hittar lagom stor häst som är på lagom nivå, inte sikta jättehögt första hästen, utan en häst som är snäll och trevlig och hanterbar. Det är det. Temperamentet är ju det allra viktigaste. Och Nina, om man har hittat en häst som man tror kan vara rätt, hur tycker du man ska göra då med provridning och besiktning och annat? Men alltså, provrida är ju jätteviktigt och det är ju ett tillfälle där man, ett väldigt kort tillfälle där man ska på något sätt lära känna en häst som förhoppningsvis ska bli ens bästa vän. Det är ju jättebra om man kan provrida två gånger. Jätteviktigt att man frågar om hästens temperament och hur den brukar vara och det absolut bästa tycker jag det kanske om man skulle kunna få prova hästen hemma i dens hemmamiljö och sen kanske åka till ett annat ställe i närheten och få se hur det är när man byter plats. Det är inte alltid så jätteenkelt att göra det, men det vore väldigt bra. Och sen så när man ska, om man då har väl bestämt sig för sin häst så är det ju jätteviktigt med hur man gör vid en besiktning och att man då använder sig av en veterinär som man litar på eller gärna en veterinär som känner hästen sedan tidigare så den vet liksom hästens historia och eventuella tidigare sjukdomshistorik. Och Sissi, du är ju försäkringsombud på Agria också. Vad ska man tänka där med försäkring av hästen? Ja, man ska ju kolla med säljaren hur hästen har varit försäkrad tidigare. Det händer ju då och då att de inte har varit försäkrade alls. Då är det ju, det är alltid väldigt viktigt med en besiktning, men kanske då ändå viktigare. Man ska be om hästens historik på försäkringen. Det måste man ha fullmakt för att göra så att man kan inte bara ta ut det, utan säljaren måste ju då tala om att det är okej att lämna ut det. Och att man vet vad som har hänt hästen. Det är ju väldigt få hästar som har gått genom livet helt utan skador. Så det ska man ju inte räkna med, utan man får försöka liksom se igenom det som är och värdera det som eventuellt kan finnas på hästen. Och då ska man ju också se till att den är försäkrad direkt, va? Absolut, innan man lastar den och kör hem den ska den vara försäkrad. Och det är allra viktigast som den var helt oförsäkrad tidigare. Då är det ju väldigt viktigt ifall det händer något i transporten
så ska man ju ha den försäkrad innan den sätter första foten på lämmen in i transporten. Och har den varit försäkrad tidigare, då är det ju inte riktigt lika viktigt att det är så snabbt, för då har den ju fortfarande sitt skydd. Men man ska ju göra det samma dag i alla fall. Och Nina, när man kommer hem och är sådär pirrig, hur ska man tänka då? Ja, men att hålla sig lugn. Man är ju stolt och vill visa sin häst för alla, men ta tid på sig, lära känna sin häst. Se till att hagar och boxar är i fint skick när man kommer, så att det inte är någon att det är tråd som hänger eller någonting som kan vara en skaderisk. Det blir alltid lite spring när hästen kommer ut på en ny hage på ett nytt ställe. Om man vill att den ska gå ihop med andra, vilket jag föredrar att de har kompisar, att man kanske släpper ut dem med en häst till att börja med och inte släpper ut dem i en hel flock. Och sen liksom att man, jag tycker det är jätteviktigt att man börjar rida på sin häst direkt, så man inte väntar i 5 dagar för att den ska lära känna området och sen så väntar man lite till för man kanske inte tyckte att sadeln passar något. Sätt igång och rid, du behöver inte rida jättemycket, men rid från början så att hästen inte liksom laddar på sig en massa energi och så blir det lite som en bomb när man ska sitta upp första gången, utan lugnt och fint, rid på, lär känna hästen. Ja, och Sissi, du brukar ju prata mycket om att man ska ha team runt sin häst. Vad innebär det? Ja, det tycker jag. Man ska ha ett team och det är ju jätteviktigt. Och det är inte bara viktigt, för det är också roligt. För då blir flera deltagare eller delaktiga i det hela. Man ska ha hovslagare, samma hovslagare varje gång som man kan boka i god tid. Det får inte bli en överraskning att hästen ska skos. Man ska ha en veterinär, man ska såklart ha en tränare. Nu för tiden har ju många 2 tränare. Från rid och dressyr för en, tränare och hoppar för en. Men att man har det och man har inbokade tider. För det är samma sak där, som man bokar vecka från vecka, då blir det lätt att det drar iväg en månad, så blir det ingenting. En kiropraktor som känner igenom hästen någon gång då och då. Det är väl de viktigaste grejerna. Och så småningom, drömscenariet, man kanske får en sponsor så småningom som kan ställa upp lite grann. Och att man har en god relation med den. Och Nina, du tävlar ju framgångsrikt själv och mycket unghästar och sådär också. Hur gör man med att matcha sin häst? Ska man tänka där så att den både presterar och blir hållbar? Det viktiga tycker jag är att man har en glad häst. Och som jag brukar säga, det är när du köper en häst, att du har en känsla för hästen, att du känner att det här kan bli min bästa vän. För det är så viktigt att man tycker om sin häst. Det spelar ingen roll hur bra hästen är om man ändå inte har den här lilla extra känslan för att man verkligen älskar sin häst. Tycker man mycket om den kan det bli ändå bättre, tycker jag. Sen är det ju jätteviktigt att jobba hästen på ett varierat sätt och ge den allsidig träning. Både för att den fysiskt ska hålla och må bra, men också för att den mentalt ska vara en pigg och glad häst. Och rida ut och träna dressyr och jobba med bommar, hoppas man hinner göra lite av varje. Även som du har en superdressyrhäst, så se till att den får göra något mer än att bara gå på fyrkantsspåret. Och samma sak, att en hoppas kan inte hoppa varje dag, utan den måste också få göra något annat. Varierad träning och en glad häst. Då tror jag kommer man långt. Till sist, Sissi, hur brukar du göra med dina elever? Lägger du upp en långsiktig plan? Utvärderar ni? Sätter mål? Ja. Jag tycker det är viktigt att man har en plan, man har ett mål, både ett kort mål och ett långsiktigt mål. Det är väldigt mycket roligare att träna en elev som har ett tydligt mål. Det stimulerar ju mig själv som tränare, jag tror det stimulerar alla tränare, för man vill ju att eleven ska nå målet. Och sen att man har ett långsiktigt mål fram igenom, att man ska kunna göra det ena eller det andra och liksom lite grann kunna lyftas i håret. Det sporrar till att de tränar oftare, och ju oftare de tränar desto bättre blir de ju. Och det sporrar ju också både ryttare och tränare till att kunna nå målet. Håller du med, Nina? Ja, absolut. Det är så mycket roligare när man har sagt någonting. Även om man inte behöver ha gjort en jättelångdragen plan, så är det kul. Och jag har sagt så här, ja, nästa år då ska den här hästen göra det här. Och då spänner man bågen lite mera och då är det mycket roligt. Härligt att höra. Tack så mycket för att ni ställde upp. Tack. Tackar.
Lena Andersson Uddeholt, horse physiotherapist and owner of Kalmar Hest Center, and Mark Kerne, a well-known veterinarian and mentor for Lena, team vet also for German dressage. When buying a horse, what's important to examine when it comes to health, Mark? Yeah, that's a good question. Actually, you as a client will tell the vet what your preferences are. So it's you can do a standard thing, and that's the clinical examination, static exam, dynamic exam. But then when it comes to X-rays, ultrasound, further imaging procedures, doping analyzers, you as a client set the rules. So you say, okay, I want this and this and this and this. And for that, you need someone to help you, because actually it's the purpose of what, why you're buying. So if you're buying a horse for resale, you will need very good pictures. And if you buy a horse for just having fun and the horse is older, you don't need to spend so much money with that. And after buying the horse, what kind of health team and routines do you need then, Lena? I think you definitely need a good trainer. You need to look after the horse's teeth once a year, and preferably by a vet who's also works with dental care. Make sure whatever you choose, it's a well-educated one. And physiotherapists, the same there. Choose a good one with a good education. There is lots of trainers and who do like weekend course, and then you get a certificate. So same there. Choose one that is educated, have good references, and then you need saddle fitter, and that's really really important, because the saddle creates so much problems with the horse, not only in the back, but if the horse can't move properly, that pressure on the shoulders, you might get problems with the fetlocks and coughing joints, and there's so many problems who come up using a bad saddle. And it's also for the owner and rider so much money. So if you fit a saddle poorly, you might have paid 50,000 crowns, and then it's no good, and you lose a lot of money, and the horses are in pain. And blacksmith, what do I forget? No hoof, no horse, so it's very important horse, factor. No teeth, no horse. And when it comes to routines, Mark, do you have any tips there? Well, we have the normal health plan, that is the vaccinations, the deworming, the egg count, the teeth, the blacksmith, and then that's the normal routine. But from there you can go into the physiotherapy, the chiropractic. There's so much more, the saddle, the equipment, the turnout. For me, turning out horses is very, very important for the mental state. So horses are much more happy when they can go out. And it's actually the normal natural horses, 80% grazing in walk, that's what they do. And so to be in the box for 23 hours is not healthy. Mm. Not for the stomach, not for the joints. Mm. Lena, you're an equine therapist and you're working closely with vets, Mark and others. How do you complete each other? We're working under the same roof. So if I have a client and I'm not sure, should it really be with me? Is it just soft tissue, muscles, or top line problems, or is it lame? Then I can go and get one of my vets to check it. So we work in teams, or we can call up the blacksmith, and we complete each other really well. Same as when the vets are getting a lameness examination and they think that it's not lame, it's something, but it has a symmetry. And then they come and get me. So even if we are booked with different clients, we come and get each other all the time. And so we have like different sets of eyes on the same horse, so to complete the team. Mm. And you, Mark, you're head of the biggest equine clinic in Germany. Do you work in this way also with the different? We've created a team. It's a holistic approach.
So when we don't get the acute lamenesses who are 3 days off or whatever, so actually we get horses who are out of business for a couple of months and have been pre-treated by a lot of colleagues. And then you just have to, it's like a puzzle, and you just have to take time and then maybe do out-of-box thinking and then talk to your colleagues and then find out why we have this. And then you only can do a therapy if you have a diagnosis. And most horses are just treated without diagnosis, which is bad. And it's not sustainable. So you just try to go to the bottom, and it takes time. That's something you sometimes in the field don't really have. And some horses, it takes 2 or 3 days or a week to find out what it is. And then we can talk to the owner. And sometimes they have maybe a favorable prognosis because there's a therapy which hasn't been done yet. Sometimes we have to tell them the truth that it's loss of use, but then it's okay for them because they don't need to try again and again and again. Mm. You work with the German elite as a team vet. What's the secret behind horses being fit and motivated, even getting maybe older? What do their owners and riders do? Yeah. See, as a team vet for the German dressage, I think the first thing is you shouldn't overestimate my role, because they didn't get there without me. So because they have their own system, and these systems are very, very different. So you have to be open to what you see. And actually I'm like a manager of health and giving them tips which they can follow, not must. But it's just we try to improve systems and help them. Yeah? And so these people who are in the German National by hard work, good horses, and good sponsors. Because that's all about. If you sell all the horses to the abroad, you have a problem. So there's not a health secret behind it? Yes, it's continuous, regular work. Horses need everyday work, and then they, if you look at dressage, actually nobody's reporting about this, but we have horses like 18, 19, 20 still competing. And same in driving, horses get really, but they are worked every day. And we have other disciplines where 4 or 5 year old horses belong to the geriatric group and they're out of everything. And so I think we have special, and the show jumping is the same. We do sport with horses, but our sport starts in the high classes when they are 9, 8, 9. So we have to keep them fit till 8, 9. And this is really important. So we have to train them for the purpose they're going to do when they're medium old. Mm. Very important. Any last tip, Lena? Yeah, it's a real privilege working with Mike because he sees the horses and the sport. And I think most vets have been riding themselves. And I think that's a good idea because then you can have a communication with the owners and also with the trainers. So that's also a team that has a good communication. Again, the holistic way of seeing things. Yeah. Thank you so much for coming. Mm. Thanks. Mm. Thank you. Pleasure, thank you. Det var vad vi hade att bjuda på här från Jönköping Horse Show. Nästa gång sänds Agria-studion från Sweden International Horse Show den 3 december, då med ett helt nytt tema. Vi ses där! Ibland är det svårt att veta varför ditt djur inte mår helt 100. Hos Agria kan du få hjälp med en första bedömning via telefon eller i appen Agria Vårdguide.